Hej allihopa, jag hade tänkt göra en roomtour så häng med. Här är min dörr. Sådär, och sen så kommer man in här. Sen så här har jag mina garderober och massa Justin-bilder då. Så, och sen så jag har mina garderober med, ja, vad har man i garderoben till kläder. Och ja, massa så här kläder och sånt. Och så har jag en liten bokhylla med daljer. Det där är inte alla. Men ja, skit. Gud, jag är så förkyld. Ja, här är min bokhylla, lite böcker. Lite spel där nere och bild på mig när jag gick i typ trean. Man ser inte så bra, men sen så har jag en fåtölj. Lite kläder. Min här djupa väska. Här är mitt fönster. Där är utsikten. Sen så lite blommor och så där är en maskot. Ja, sen lite snäckor. Och en lampa också. Gud vad bra ljus det var här. Jätteskarp bild. Ja, sen så har jag en spegel där. Hej! Sen en säng. Ja, där är lite gosedjur. Där och en kudde och så. Sen mitt nattduksbord, jag vet inte, lite saker på. Låda, lite till saker. Här ligger mitt kort. Så. Lite skivor och så. Ett simspel. Ja, en CD-spelare. CD-spelare. En stol här under ett berg av kläder. En liten här underlägg. Sen så ett skrivbordshög. Där är det typ kaos. Fan. Sen så är det en låda. Så också ganska kaos. Och sen så ett till skåp där det är ännu mer kaos. Så att skönt att man kan stänga dem. Och så har jag en hylla. Där. JB. Sen så är det lite saker. Sen så här kalender typ måndag, tisdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Sen någonting som jag gjort på träslöjden. Alla kan se hur usel jag är på slöjd. Med lätt få F. Mitt sämsta ämne. Ja, så har jag en matta. Och ja, det var mitt rum. Det är så här tavlor och sånt, men inte så intressant. Lampa. Och ja, men det var mitt rum, så vi hörs.